Tjena allihopa! Välkomna till Stefan Fixar, nya som gamla. Idag tänkte jag bara visa våran lilla vipphortensia, vårat lilla träd vi har på våran tomt. Så det är bara att hänga på, kör vi! Och om du gillar detta klippet, glöm inte tummen upp och prenumerera på min kanal, så får man se fler grejer jag fixar med. Och här kan vi se trädet. Det är väldigt, väldigt fint. Det var så att vi flyttade till detta huset i oktober 2015. Då fanns självklart trädet här, för att jag tror att detta trädet är kanske 30-35 år gammalt eller något sånt. Huset byggdes 1976. Så att det är ju lite yngre än så, vad man kan tänka ut i alla fall. När vi flyttade hit, så min första tanke var att såga ner det här trädet, för det såg helt dött ut. Alltså från oktober, november någon gång fram till, ja, vad kan man säga, maj, någon gång slutet maj, så ser det nästan dött ut, trädet. Men jag visar bild här så får man se hur det ser ut. Sen någon gång i slutet av maj började få lite gröna blad. Sen i, vad blir det då? Ja, kanske juli någon gång, så är trädet helt grönt men har inte blommat än. Sen i slutet juli, början på augusti, då kommer alla vita blommor. Som nu. Ja, nu är det 2 september. Nu börjar det gå över till det rosa som man kan se här i bakgrunden. Det blir väldigt, väldigt fint. För ungefär en månad sedan, under JAS, juli, augusti, september, så gjorde jag något som man kanske inte ska. Det har jag gjort varje år. Jag beskär trädet alltid här nere, för det kommer alltså skott som växer och blir långa, sticker ut så här. Men de tar jag alltid bort under JAS. Rätt eller fel, trädet ser bra ut och det fungerar för mig. Det jag gjorde då var att jag tog en liten stickling, eller liten men, och satte här, snedskar, vad ska man säga, roten, stammen, och stoppade ner här i jorden på andra sidan den här kullen. Som man kan se här, så har vi ett träd där och så förhoppningsvis om några år ett träd där. Det hade varit väldigt kul. Och ett träd där och ett träd där. Eller vad säger ni? Har ni någon sån här fin träd hemma, så skriv gärna i kommentarerna vad ni har för träd. Och om ni har en sån här vipphortensia, så hade det varit kul att veta om ni har någon sån här som är så här stor som den är. Skriv gärna. Och det här var allt jag hade att bjuda på idag. Men gillar ni detta klippet, glöm inte tryck tummen upp och prenumerera här på knappen under. Så följer ni mig, får ni se olika saker jag fixar med. Så syns vi. Ha det gott allihopa. Hej!